Idag är det den 21 december. Det är den 21 utmaningen i våran träningskalender. Och idag så ska vi träna mage. Det vi ska göra idag är alltså att ligga på rygg. Ta benen rakt upp. Och så ska man bara upp och nudda. Upp och nudda. Upp och nudda. Så man ska alltså försöka nudda tårna. Det är där man siktar emot. Och ni kommer förhoppningsvis känna någonting i magen. Ja. Dagens utmaning är att göra 6 stycken gånger 3. Bara några dagar kvar. Så kämpa på så ses vi imorgon. Hej då! Hej då!